är det dags för hemmaplan. Mina damer och herrar, ge Mårten Andersson en varm applåd! Vad håller jag på med egentligen? Jag vill ju ha en fru, barn och ett stort fint hus på landet. Med en trädgård och äppelträd och bärbuskar där vi kan sitta hela familjen i trädgården och höra när fåglarna kvittrar och äta frukost ihop. Det är mysiga grillkvällar och utlandsresor med Bamseklubben och jag avslutar dagarna med att läsa sagor för våra barn tills de somnar. Det där är vad jag fantiserar om och är helt uppslukad av samtidigt som jag är på en sen efterfest och ligger naken i en säng tillsammans med två tjejer och har en trekant. Ja, ni hörde rätt. Jag befinner mig mitt i en trekant men fantiserar om Bamseklubben och har en fru. För innerst inne vill jag vara en helt annan person på en helt annan plats i livet. Det hånglas, sug, slickas och pillas, men det har aldrig någonsin varit mer uppenbart för mig att jag lever inte det liv jag vill leva. Så därför fantiserar jag mig bort. Vad håller jag på med egentligen? Varför gör jag så här mot mig själv? De här tjejerna tycker inte om mig för den är på riktigt. Den blonda tror ju till och med att jag är Martin Björk. Har jag ingen som helst självrespekt? Jag vill ju vara en sån här härlig klasspappa som skjutsar till ridläger och tränar fotbollslaget och alltid ställer upp. En sån vill jag vara. En fin och seriös man. Inte så här. Hålla på så här. Jag vill ju kunna bygga verandor och laga varmvattensberedare och göra odlingar i trädgården. Inte odlingar i urinröret. Plötsligt så bryts den här drömmen, fantasin som jag befinner mig i. För att den ena tjejen stönar till lite extra högt. Och från att jag bara sekunder innan har tänkt massa fina tankar om vem jag vill vara egentligen. En person som respekterar mig själv och andra människor. Så har jag levt det här stökiga låtsaslivet i så många år att jag knappt reagerar när jag byter fokus direkt igen. Nu är den här familjen och huset på landet som bortblåsta. För nu har Mårten Andersson upptäckt hur olika de här tjejerna låter när de stönar. Den ena lät, ah! Och den andra lät, ah, Så i min sjuka, förstörda hjärna så tänker jag på allvar det ligger i den här trekanten. Men vänta, jag kan göra en låt här. Det gick så långt att jag tänkte att jag kunde vara med i X-Factor. Hej, gruppkategorin tack. Ja, då kör vi igång, tjejer. Några lite chockade direkt. Här, drog du precis ihop benen nu, tjejen? Jag klandrar inte. Men det är härligt. Vi ser glada ansikten redan här tidigt. Det är viktigt. Blir man glad? Det är man inte van vid i Stockholm annars. I den här stan så har vi väldigt mycket folk som har attityd. Folk som har sett allt. Som är tuffa, coola. Tycker oftast man ser det när man uppträder i Stockholm. Väldigt få andra ställen. Men i Stockholm ser man ofta män, 50 plus. Armarna i kors. Redan där. Underhåll mig! Lycka till! Lycka till!
Tror ni de kommer ha roligt? Förmodligen inte. För livet och att gå på stand-up eller vad man än gör handlar ju om rätt attityd. Vill man ha kul så blir det roligt. Vill man inte ha roligt så kommer man inte ha roligt. Och det där är tråkigt när man jobbar som komiker och man har skrivit ett roligt skämt. Och så bara en publik bestämt sig för att de inte vill ha roligt. Jag var uppträdde för ett gäng byggarbetare för ungefär ett halvår sedan i Stockholm. Gick upp, skrev, hade skrivit ett skämt som jag tyckte var kul. Tyckte inte de. Jag gick upp och sa, vad kul att vara här och jobba för er byggarbetare. Men jag måste börja med att be om ursäkt, för jag pratar inte polska. Bra publik här ikväll. Härligt. Bra att veta. 300 gubbar. Nej. Det var inget roligt. Jo, det var visst roligt. Det var bara ni som var dåliga. För då är det skönt att ha 15 år som komiker i erfarenhet. Jag har ändå hållit på så pass länge. Så jag behöll skämtet. Tänkte bara, de hade fel attityd. Jag behöll skämtet. Åkte på turné, var i Kiruna. Drog samma skämt. Skrev om det lite grann bara. Och gick upp och sa, vad kul att vara här i Kiruna. Men jag vill börja med att be om ursäkt för att jag pratar inte thailändska. Om det blev dålig stämning på byggföretaget. Det var uppror i Kiruna. De sprang och drog i kläderna efter showen och skulle ha tillbaks pengar och bara, you pay me! You pay me now! Bara... Flög pingisbollar över hela scenen gjorde det. Det var obehagligt. Men så jag är väldigt glad att ni är här. Det verkar redan vara härlig stämning. Vi är också stolt och liksom tacksam för att ni är här. För tro mig, det är ingenting som jag tar för givet på något sätt. Ni kunde ha varit var ni vill ikväll, men ni har valt att vara här med mig. Och det är lite förvånande ändå, måste jag säga. För att om man ska dra folk i det här landet så måste man synas i tv-program. Stora tv-program på bra sändningstider. Jag syns i små tv-program på dåliga sändningstider. Jag vet inte vem som bestämmer det här, men det är nästan alltid så. Typ premiär, midsommardagen. 06.20. Missa inte avsnitt 2, nyårsafton, 12-slaget. Ja, jaha, men ja, det är också en sändningstid. Antingen är det dåliga sändningstider, eller om jag någon gång är med på bra sändningstid, då blir jag utröstad direkt. Jag var med i Let's Dance till exempel. Var det någon som han ser det? Nej. Nej, precis. Jag åkte ut strax efter vignetten där någon gång. Före Malou von Sivers, det är en bra... värdemätare på hur bra man är på att dansa. Och grejen, det är typ ändå det här Let's Dance. Det var en av de mest nervösa saker jag gjort i hela mitt liv. Men jag gillar att utmana min comfort zone. Jag tycker man växer av det som människa. Så jag tackade ja. 2 miljoner tv-tittare. 300 pers i studion. Och jag dansar någon slags rumba. Jag säger någon slags. För det var det betyget typ jag fick efter min rumba. Kommer fram till juryn så bara, okej, idag vi skulle dansa rumba. Jag tittar på din dans, jag kan inte kalla det dans. Det är någonting annat. Din flytnedsättning, de är inte bra. Din höftrörelse, de är all over the place. Jag tycker det ser lite utvecklingsstöt ut. 2. Va? Jag låter i alla fall inte utvecklingsstöt när jag pratar. Men jag gillar Tony Irving. Jag gör det. Han är ett original, eller hur? Han bjussar på sig själv. Vågar vara osvensk. Han är ju engelsk, det är så konstigt han är. Osvensk. Men han har en härlig grej. Han bjussar på sig själv. Han kan göra intervjuer. Han bara, jag har lyft mina ögonbryn. Jag har stoppat in skinken från min skinka i ansiktet. Jag har lyft mitt håren. Jag har tupé här och jag har tupé här nere. Jag har gytten här och jag har lyft min... Man tänker, ja, vad trevligt. Men det är härligt, man gillar det. Original. Vi behöver mer av det i det här landet. Folk som bryter från det svenska och lite tråkiga. För det är så många borden, måsten och skullen. För att inte prata om jante som bara trycker ner all, liksom så här att man vill vara någon annorlunda. Och jag tror att det är därför också som så många av mina kompisar har invandrarbakgrund. För att de har ett annat sätt att tänka på. Nya idéer, nya infallsvinklar och sådär. Två väldigt goda vänner till mig, två syrianer som driver en pizzeria, var faktiskt där jag gjorde mitt allra första gig 15 år sedan, var jag där. Och där kan man snacka om ett annat sätt att tänka.
redan där. De hette Habib och Habibi, de här bröderna. Mycket roligare än Åke och Johan, eller hur? Det är mycket tråkigt, Åke och Johan. Ja, er vill jag inte lära känna. Habib och Habibi, ja, gärna. Jag tänkte, vilken fantasi deras föräldrar måste ha haft. När de skulle döpa sina barn. Bara, han ska heta Habib. Den andra... Habibi. Varsågod, varsågod. Varsågod. Det är inte det roligaste. Det roligaste var inte min show heller. Det absolut roligaste den här kvällen när jag var där uppträdde, det var efter. När jag går fram och beställer av den äldsta brorsan en capricciosa med ananas. Och han tittar på mig på allvar och säger, du menar en Hawaii med champinjoner? Whatever man. Alltså, det är olika sätt att se det på. Hej, jag ska köpa en cykel, tack. Du menar en bil fast utan kaross? Med två hjul istället för fyra hjul. Ingen handskvack, ingen växelspack, ingen ratt, ingen motorhuv, ingen taklokan, ingen baklokan, ingen avgasrör, ingen tärningsspegel, ingen dörr på höger sida, ingen dörr vänster sida, ingen... Precis, en cykel om du har en. Så jag åker därifrån. Nu kommer det allra roligaste. Jag åker därifrån och ropar, trevlig sommar. Varsågod. Varsågod. Ja, det kan man också. Här, så jag gillar det. Sverige som bara ruskas om lite grann. Generna ändras. Att det inte bara är det här svenska falukorvslivet som vi har haft så många år. Så jag tycker det är kul. Och jag tror att det kanske är därför också som jag faktiskt började jobba med Sean Banan. Det här är inte så många som vet, men jag har skrivit flera av Sean Banans texter. Och jag var faktiskt helt ansvarig för att Sean Banan blev musikartist. Jag hade sett honom i Cirkus Möller, där han gjorde sketcher, och jag tyckte han var rolig. Och jag visste att han var gammal dansare, så jag tänkte, aha, han kanske har taktkänsla. Vi provar att göra lite musik, för då jobbade jag på Sony Music. Och så blev det, vi släppte några låtar. Jag har faktiskt till och med skrivit en av låtarna i Melodifestivalen. Den här Sean, den första banan. Ja. Tack så mycket, två personer. Ja. Jag ska egentligen inte ha applåder för det. Det är lite pinsamt det här. Det här är inte så många som vet heller. Men vi skrev de här låtarna, jag och Sean, i min lägenhet. Och jag bor på Södermalm här i Stockholm. I, håll i er nu, Cornelis Vreeswijks sista lägenhet. Som han bodde i fram till sin död 1987. Förstår ni hur sjukt det här är? Jag har alltså suttit i Cornelis Vreeswijks lägenhet och skrivit hits med Sean Banan. Cornelis har suttit där och skrivit tidlösa visor. Alltså en av vårt lands största artister någonsin har suttit där och bara, somliga går i trasiga skor. Säg vad beror det på? 30 år senare på samma plats. Ding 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 ding. Här glider kingen in. Ding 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 ding. På riktigt. Ring, Felicia försvann. Kan någon säga hur? Snälla, ät inte den grisen då munnen luktar fisen. Jag kommer hamna i helvetet. Ibland så skäms jag så mycket över det här att jag hoppas att Cornelis Vreeswijk aldrig bodde i min lägenhet. Att jag blivit blåst av mäklaren. Vilket inte hade varit helt otroligt i Stockholm i och för sig. Det skrivits mycket, man vet aldrig. På slutet i budgivningen var det bara två kvar. Det var jag och mäklaren. Så jag fick den, så det var ju kanon. Men jag har börjat fundera efter jag skrev på det här kontraktet och fick betala en massa pengar för den där lägenheten. Jag tänkte, vad har jag för bevis? Vad har jag för bevis för att Cornelis Vreeswijk har bott i den här lägenheten utöver att det stod i mäklarens objektsbeskrivning? Och jag har knappt hittat någonting. Inga gamla låttexter bakom någon sån här bräda eller att det har ramlat ut ett antabusrecept i Cornelis namn bakom ett element, eller inte ens någon gammal transvestit som har liksom ramlat ner från taket och bara, åh herregud, tack gode gud, har du sig. Det enda jag har lyckats hitta som tyder på att Cornelis har bott i min lägenhet, det är min gamla granne som är 85 år gammal och har bott där i över 40 år, och han säger att Cornelis bodde granne med honom.
Då har jag insett en sak. Att om inte jag ska förlora pengarna som jag betalade extra i kuriosa för att Cornelis har bott i den här lägenheten, så måste jag sälja den innan bevisningen försvinner, så att säga. Så på min visning ska jag inte ha någon sån här trendy home styling firma som tar 50 000 plus moms för att ställa ut koriander i köket och någon lila kudde och bara ciao. Jag ska inte ha det. Jag ska bara ha min skröpliga gamla granne på 85 år som ska gå runt och dra skrönor på visningen. Så här. Om ni följer med här borta, här. Han går för övrigt jättekonstigt, min granne, ska jag bara säga också. Det är inte rullator det här, om ni trodde det, utan det, han går så. Om ni följer med här borta, i det här hörnet, har han legat många gånger och sovit ruset av sig. Oftast med tomma ölburkar som huvudkudde. Och får man, nej, men vad säger du? Det låter ju helt tragiskt. Gjorde verkligen Cornelis det? Cornelis? Nej, jag pratar om Mårten. För att... för att ironiskt nog, kära publik, så påminner mitt liv väldigt mycket om just Cornelis Vreeswijks liv. Ett stökigt artistliv med massa vin, kvinnor och sång. Med massa toppar men också dalar. Massa ljus och en hel del mörker. Och jag har haft väldigt roligt genom åren i mitt liv. Det har jag. Det var en efterfest där 94 som fortsatte 20 år. Kan man säga. Ja, vissa gånger vet jag inte ens om jag har haft roligt faktiskt. För jag har liksom inte ens haft minnesluckor. Utan jag har haft minnesbilder från festkvällar. Alltså inte så här en kväll och så var det lite luckor här och där. Nej, nej, nej. Allt har varit en lucka. Och så någon bild här och där att, jaha, jag var i Gävle igår. Det var som, fasen, min lillbabs. Oj, oj, oj. Så har det varit. Vissa gånger har jag varit så full också att jag har haft sämre läppsynk än vad de har den här gamla Werthers-reklamen. Det är en bra värdemätare på hur full du är. Om du 3 på morgonen står en Stureplan och har sämre läppsynk än Werthers. Jag minns min första Werthers. Jag var 4 år. Så har jag stått många gånger. Och vaknat upp också efter såna här fester. Alltså det var galet ett tag. Jag hade kunnat vara med i det här programmet om engelsmän som åker till Ibiza och super ner sig. Som svensk. Det hade inte varit konstigt. Jag hade platsat in direkt. Så mycket festade jag. Ni vet det här Ibiza Uncovered som gick på tv. Bara, George and Steve are going down to the beach. It's 8 o'clock in the morning, but the boys are ready for a drink. What they don't know is that Mårten has been in the bar all night. Finishing every drink there ever was in the whole island of Ibiza. It's been a mad 24 hours for the Swede, or as Mårten calls it, Tuesday. Jag har vaknat upp hemma ibland med att det ligger folk i min säng utan att veta vem det jag tagit med mig hem. Och fått liksom först ryckt till och bara, Jesus, vad hände igår? Och sen sakta liksom typ lyfta på täcket och så här inte riktigt veta vad som är där och peta försiktigt och så bara, det är ju jag, Cornelis gamle granne. Du plingar på i natt och ville skeda. Så har det varit. Ja. Men jag har gjort mycket intervjuer också inför den här föreställningen. Fått berätta om den och sådär. Och pratat om just hur trött jag är på mitt festliv och allt det där. Och att jag egentligen vill ha en familj och bo på landet. Och det har varit väldigt provocerande för folk. Speciellt en, kom ihåg. En småbarnspappa som var så arg så han skrev mejl till mig. Stod så här. Hej Mårten! Lust att byta liv med mig. Du verkar känna ett sug efter spyor på kläderna, matrester i håret, aldrig någonsin få sova och vakna på lördagen med en jävla leksak i stjärten. Alltså, jättearg van, men jag skrev tillbaka att det faktum är att våra liv är inte så olika som du tror.
Men jag kallar det för en lyckad fredag. Nej, men så är det. Men jag förstår att det kan låta som ett drömliv för vissa. Och det har det ju varit många gånger också. Hänga med snygga tjejer, tjäna massa pengar, vara ute och festa till sent på nätterna och bara sova. Det har varit jätteroligt. Var singel, inte behöva ta någon som helst ansvar överhuvudtaget. Visst har det varit ett drömliv. Men det har varit ett låtsasliv. Ett låtsasliv som har kretsat kring massa yta och framförallt flykt. Utåt sett så jag har försökt verka glad. Håll skenet uppe och låtsas som att det inte finns några problem. Men innerst inne så har jag haft enormt mycket ångest och mått dåligt. Ångest över hur jag levt mitt liv. Så mycket tid som jag bara kastat bort på fullständigt meningslösa saker. Jag skämts över mig själv. Föraktat mig själv. Jag kände mig som ett tragiskt fyllo många gånger. Och någon billig, manlig slampa. Och jag har försökt skratta bort det där genom åren. Ja, men så farligt är det inte. Det där, det är lugnt. Fast det där skrattet har bara ekat tommare och tommare för varenda år som har gått. Många gånger har jag känt mig helt värdelös. Till och med att jag inte ens tyckte det har varit kul att leva. Och jag har många gånger också känt mig ensam och tom. Ensam därför att jag har känt mig som att ingen förstår när jag tagit upp det här med mina vänner. Inte ens mina föräldrar har tagit det riktigt på allvar. Jag har försökt, pratat med mamma och sagt, men jag mår inte bra. Alltid samma sak. Men snälla Mårten, du kan inte må dåligt. Du har ju allt. Karriär, pengar, tjejer. Du kan inte må dåligt. Jo, det kan jag. När ska du fatta? För det spelar liksom ingen roll hur högt en publik skrattar, hur länge de applåderar, hur mycket pengar du tjänar eller hur mycket peppande ord du får över hur du ska känna när du själv fullständigt föraktar allt du står för. När du blir äcklad av din egen existens. Och just ensamheten och den här tomheten. Varje gång den har kommit krypande så har jag fått panik och gjort allt jag kan i min makt för att fly. Omedvetet. Det spelar ingen roll. Jag har flytt lik förbannat. Fast tomheten, det är inget nytt. Jag har känt mig tom ända sedan jag var liten. Jag hade kompisar när jag var barn. Absolut. Men som jag upplevde det så var det alltid jag som ringde dem. Och nästan aldrig dem som ringde mig. Det var som att jag fick vara med, men ändå inte riktigt vara med. När jag stod här och mina kompisar skulle göra roliga saker på skolgården och börja prata ihop sig om vad de skulle göra, så var det aldrig någon som ropade på mig eller tänkte på mig. Varken på dagis, i låg- eller mellanstadiet, så var det någon som ville att jag skulle bli deras bästa vän. Det var min högsta dröm. Att få ha en bästa vän. Och kanske ännu mer att få vara någons bästa vän. Känna sig behövd och känna sig trygg med någon. Och ni vet, ha så här hemligheter. Du och jag, Alfred. Du och jag, Emil. Redan då hade jag lärt mig att hålla skenet uppe, utåt. Så jag låtsades som att allting var bra. Jag var glad och det fanns inga problem. Fast här inne, redan då, så skrek jag efter att få känna mig vald och vara med på riktigt. Jag kommer framförallt ihåg en grej som jag aldrig kommer glömma. Jag var 11 år gammal och var hemma och lekte hos 2 klasskamrater. Och efter en timme så kommer en av killarnas mamma och säger att jag måste gå därifrån för att de 3 skulle åka handla. Så jag tar på mig mina kläder och
går därifrån. Men någonting i mig säger att det är något fel. Så jag går inte hem. Jag går en bit bort, ungefär 25 meter, och gömmer mig bakom ett buskage. Och jag ser mina kompisar och den här mamman hoppa in i bilen, starta motorn, stänga av motorn, och så gick de tre in i huset igen. Jag har nog aldrig i mitt liv känt mig mer sorgsen än när jag stod där. Allt de ville var att få bort mig. Jag gick hem och det där satte sig enormt djupt i mig. Jag började tro att det var något fel på mig. Att jag inte dög. Det gick så långt att de få gånger som någon faktiskt ringde till mig av mina klasskamrater, så utgick jag från att det var deras föräldrar som hade sagt åt dem. Och att det var bara för att mina föräldrar hade sagt åt deras föräldrar. Men så hände någonting i högstadiet. För då började tjejer intressera sig för mig. Och inte bara dem. Helt plötsligt så började killarna höra av sig också. Och jag förstod nog redan då att allt det där bara var en falsk fasad. Men jag var ung, sökande och kände mig för första gången i mitt liv sedd utav några som inte var mina föräldrar. Så jag sög åt mig som en svamp. Och den där uppmärksamheten från tjejer skulle fortsätta efter högstadiet, upp i gymnasiet och även efter det. Tjejer blev min trygghet, mitt knark. En av alla bekräftelsedroger skulle det visa sig. Och sen hände någonting annat. 20 år gammal får jag jobb på ZTV. Jag vet inte varför jag sökte mig till media i så pass tidig ålder. Men det är väl ingen skräll att gissa på att det handlade just om ett bekräftelsebehov och att bli sedd. Och tror eller ej, så 20 år gammal får jag mitt eget tv-program på ZTV. Den här lilla killen som aldrig hade fått känna sig sedd stod helt plötsligt mitt i rampljuset. Ett eget tv-program, och jag fick brev från tjejer som tyckte jag var snygg, och jag blev vald till veckans baby Expressen fredag, och jag blev bjuden på Bindefältfester och badade i gratis sprit. Det var typ som att det inte var på riktigt. Och det var det ju inte heller. Fast det fattade inte jag då. Eller om jag bara blundade för det. Men så blev det i alla fall. Ett eget tv-program på ZTV. Och jag har aldrig varit speciellt måttlig i mitt liv. Det är på eller av. Så att jag gick verkligen tok all in och tappade verklighetsuppfattningen totalt. Okej, inte riktigt lika illa som Peter Sipen. För där kan vi snacka om att tappa verklighetsuppfattningen. Han kunde ju komma in på jobbet ibland och se ut som han hade, liksom, han hade klätt sig som att han hade fått ett epilepsianfall inne på Buttricks. T-påsar som öronhängen och näbbstövlar och rosa bastkjol och jordglob på huvudet. Hallå, hallå! Man bara, vad ska du på maskerad? Nej, jag ska på banken. Typ. Precis som Tony Irving, ett original. Man får älska Peter Sipen. Men de här åren, det bara gick i full fart. Och jag liksom, mitt förhållande till sprit, det var som en dansk i stort sett. Jag betedde mig som en dansk. Det är också förutom Werther en rätt bra värdemätare på hur full du är om du beter dig som en dansk. Det räcker ju att åka över bron till Danmark för att se. Danskar går ju inte på stan. De raglar på stan. Fyllon allihopa. Håll din käft nu, man! Håll din käft nu! Ge mig färdöl! Ge mig färdöl, man! Ge mig färdöl! Mamma, men skärpte du 8 år? Jag tror egentligen att danska är ett helt normalt språk. Det är bara det att om man är dyngrak dygnet runt så blir det oerhört jobbigt med konsonanter. Det är enklare att bara... Ja, 6:30 tror jag. Men så var det de här åren. Jag partajade som fasen. Och det var också det här med minnesluckorna, minnesbilderna. Att jag inte kommer ihåg folk. Det var ju pinsamt.
kunna stå och så kommer någon fram som känner igen mig och så känner inte jag igen dem för att någon slags teflonpanna för att det var så mycket sprit. Kommer någon och tjena grabben! Va? Vad är det med dig? Det är jag! Men förlåt, jag kan inte riktigt placera dig. Det är jag, pappa! Den där... Man vet att man har festat rätt hårt när man blir plockad av tullen i Amsterdam. På väg in i Amsterdam. Alltså, så var det. Men jag körde på de där åren. Och det mest ironiska i det där, det var att jag bodde då, när jag festade som mest och var singel, i Sveriges stelaste och tråkigaste stadsdel. Nämligen Hammarby Sjöstad. Där alla är gravida. Alla är gravida. Och det finns fler på riktigt barnvagnsaffärer än vad det finns andra affärer. Det är så mycket barnvagnsaffärer och det är konstiga barnvagnsaffärer också. Min lilla syster och hennes man köpte en barnvagn där. 12 000 kronor kostade den. Då ingick det inte jul. Stockholm! De flesta andra städer jag varit i på turné, där brukar det ingå. Men inte här. Han hade kommit på den här killen som hade den här butiken, förmodligen någon slags Ryanair-taktik. Där allt som borde ingå är borttaget. För så är det ju med Ryanair. Man bara, oj, 499 kronor till London. Fantastiskt. De bara, ja, vill du checka in också? Ja, det tar vi extra för här. Det är 799 kronor, tack. Väska, ska du ha med dig väska? Nej, jag ska ju resa. Ja, då blir det 1299 kronor där, för det kostar också extra. Stol i planet, kan det vara något som du vill sitta i? Säkerhetsbältet, hur gör vi där? Vill du ha det också? Ja, just det. Hemresan, vill du sitta i planet då också? Ja. Blir det 99 000 kronor tack då till London. Den taktiken använder ni som barnvagnsaffär. Det är klart att det ska vara jul på en barnvagn. Inte hans butik. För han säger på allvar till min lilla syster och hennes dåvarande man, ska ni ha jul också? Ja, vad tycker du, älskling? Ska vi ha jul? Nej, vi tar utan, tack. Som att det var ett alternativ, tydligen. Eftersom man ställer frågan, ska ni ha jul? Nej, vi kör utan. Ta två dagar innan underredet på barnvagnen är helt borta. Någon halv bebis. Ja, han har haft lite svårt att sova här i veckan. Vi vet inte vad det beror på. Väldigt märkligt faktiskt. Vi köpte en ny barnvagn och allt. Jaha, jul. Nej, det ingick inte i vår barnvagn. Dit flyttar jag. Smart gjort. När man är singel. Den enda singeln. Jag kan säga, jag känner mig lika malplacé som typ Ulf Brunnberg på ett möte med Feministiskt initiativ. Ja, ta det lugnt, brudar. Allt jag sa var att det är lite skönt med ratta på kontoret. Harry. Nej. Jag gillar ju att träffa folk. Jag gillar att snacka, umgås, hänga med vänner. Så jag bjöd in folk till min balkong. Vi grillade, vi åt och vi drack. Och vi skrattade. Och det gör man inte ostraffat i Hammarby Sjöstad. Det kom ett brev. Anonymt, naturligtvis. För det här var ju i Sverige det hände. Här pratar vi inte med varandra längre. Här skriver vi anonyma lappar eller kommunicerar digitalt så vi kan hata varandra i fred. Jag har sparat det här brevet för att ni ska förstå. Det är det sjukaste brev jag någonsin har fått. Nu ska ni få höra här. Nu läser jag. Nu får det vara slut på svinerierna på balkong 6. Vi grannar är trötta på att hitta ölburkar, fimpar och fulla engelsmän som ligger och sover i våra gemensamma rabatter på gården. Alltså det låter som typ det låg engelsmän hela tiden och sov liksom och var fulla i rabatterna. Det var en gång det hände. En kompis som hade tappat ner en joint och så somnade bland tulpanerna. I alla fall. Det var ju sol, vad ska man säga. Sen kommer det roligaste. Det är faktiskt inte speciellt kul att ha någon som står och brölar. Brölar! Står och ledsen gubbe. Brölar på balkongen 4 dagar i veckan. Jag vet inte hur ni här i publiken definierar ordet brölar. Men för mig var det som att mina grannar menade på att 4 dagar i veckan kom jag ut på min balkong så här.
Kolla Åke! Kolla Åke, nu är han på sexan igen! Sluta bröla! Du får bröla någon annanstans! Bröla en annanstans till! Ja, precis! Högdalen! Jag brölade på, men bytte stadsdel. Där jag kände mig att det passade in lite mer. Men det blev sådär, den där dekadenta karusellen som hade börjat snurra på ZTV bara fortsatte snurra. Och det gick fortare och fortare. Jag mådde mer och mer illa, kräktes många gånger, men klev av karusellen. Stoppade den? Nej, det gjorde jag inte. För jag hade fastnat, och det ordentligt. Och nu sitter ni kanske och tänker här att, men vänta nu, om du inte mådde bra, varför slutade du inte bara? Och tro mig, det här har jag funderat enormt mycket på. Och jag tror att det var så här, att det som gjorde mig tom, paradoxalt nog, var samma saker som fyllde min tomhet. Rusen från alkoholen, tillfälliga romanser med tjejer, one night stands och all ytlig bekräftelse i form av sociala medier, stå på scen, vara i TV. Allt det, det blev min tillflykt. Så även om jag ville bryta det här negativa mönstret så gick det inte. För jag visste inte hur. Det var som en ekvation som inte gick ihop. Problemet var bara att vad jag inte förstod, att jag sakta men säkert grävde min egen grav. För att inget av de här hjälpmedlen hjälpte. Det blev precis tvärtom, att de hjälpte. För även om rusen från alkoholen, bekräftelsen från tjejer och all annan ytlig bekräftelse fyllde mig, så gjorde det bara det för stunden. Det blev som quick fixes. Som små doser av knark som jag bara behövde mer och mer av för att känna mig fylld. Men vad händer med rus? Jo, det klingar av. Och då står du där. Ännu tommare. Jag hade nästan konstant i massa år en röst malande i mitt huvud. Jag själv var min egen största fiende. En röst som bara förstörde hela tiden. Bra Mårten, nej men vad duktig du är. Hade du kondom? Nej det hade du inte. Ja bra. Nej men vi åker nu och testar oss igen på för könssjukdomar på sjukhuset. Och gå ut och drick sprit idag också. Vad duktig du är. Bra, fortsätt så. Bra, gör något bra av ditt liv. Idiot. Så lät det. Hela tiden nästan. Konstant. Och man tänker att det borde räcka för att sluta. Men då är vi tillbaka på ekvationen igen. Det gick inte. För jag hade en annan röst som lät nästan ännu starkare. Ja, jag ska bara fästa lite grann till först. Det var så det blev. I det där otrygga livet hade jag lyckats hitta någon slags skev trygghet. Det blev en del av mig som jag kände mig mer trygg i än den riktiga delen. Sen ska man också komma ihåg en annan sak. Jag hade ju otroligt mycket roligt. Det var inte bara svart. Jag hade väldigt mycket kul. Jag minns att vi var på en turné med Raw. Vi hade varit ute i 2 veckor. Druckit massa sprit. Jag och 5 väldigt duktiga komiker. Och Ösnujen var det som åkte. Allvarligt! Allvarligt! Vi åker tillsammans. Kommer hem till Stockholm central. Och har partajat då liksom hur länge som helst. Och man tänker nu räcker det. Och jag fick liksom lite grann ett bevis på det där. För att jag står och mår så dåligt. Och har sån ångest över hur jag levt mitt liv. Och jag är helt trasig i själen. Jag är trasig liksom hela jag. Står, kan knappt stå upp på Stockholm central. Men så får jag en geni. Blixt. Jag tänker jag köper en situation Stockholm. Av en hemlös. Så kan jag leva med mig själv. Det är fint gjort tänkte jag. Efter ungefär 1 minut så kom en gubbe i kostym som gav mig en 50-lapp och tog tidningen. Där någonstans borde man kanske känna, vänta här nu, nu är någon måttet rågat. Men inte jag, nej. För att jag hade för mycket ångest för att åka hem själv
Och visade sig, Öss fyllde år precis när vi kommer hem, så han hade födelsedagsfest. Så jag tänker, dit får jag åka. För han hade inte bjudit så många vänner. Det var några få vänner, det var mest släkt. Så vi var väl en 8940 pers typ. Och jag blev komiker därför att jag älskar att dra skämt. Och det gör jag även privat, till skillnad från många andra komiker. Jag tycker det är kul att skoja privat. Så även på Öss fest, där han sitter vid tillfälle och pratar med sin moster. Om någonting som inte jag vet vad det är, för det är på kurdiska. Och hon har ingen aning om vem jag är, så hon vet inte hur vidare jag kan kurdiska eller inte. När hon sitter och berättar, hon bara... Jag kommer inte ihåg ordagrant, men... Jag tittar på henne i tre, efter ungefär så här, 3 minuter. Och så tittar jag länge på henne och så säger jag, jo, men inte ändå, va? Eller hur? Det var bara du och jag som tyckte det var roligt. Jag tycker det är jätteroligt när hon har suttit en lång utredning. Jag bara, jo, fast ändå inte, eller hur? Det tyckte inte hon. Hon slänger sig från bordet. Och jag spelade vansinnigt. Alltså, allvarligt! Allvarligt! Jag bara, vad är det? Han bara, allvarligt! Ja, men vad är det för frågan om? Vet du hon har suttit och berättat? Vet du hon har suttit och berättat? Jag bara, nej, men hur ska jag veta det? Nej, precis. Var är du någonstans? Vad är där? Vet du hon har suttit och berättat? Nej, det vet jag inte. Nej, precis. Hon har suttit och berättat om hur stolt hon är över att hon har gått ner i vikt. Det är helt sant. Jo, men ändå inte. Eller hur? Då blev det tjafs med Öss pappa också. För jag skulle åka taxi därifrån och ville åka på taxameter. Men han ville köra på bästa pris. Så det var... I min värld finns inget vi och dem. Det är inte att jag står och känner mig svensk och inte kan skoja om folk från andra kulturer. För då blir det liksom utanförskap, vi och dem. Skojar man om allt och alla, oavsett hudfärg, handikapp och så vidare, blir det ett enda stort vi. Så tänker jag. Så vad händer då? Jo, jag hoppar in i den här taxin och åker för bästa pris in till stan. Och jag är liksom glad. Jag har druckit några glas vin. Jag är feeling. Jag har festat 2 veckor i sträck. Så jag är inne i någon slags mode. Och bara så här, när vi killar liksom bara kör. Och nästan som en så här sprinkler mode. Så jag står och typ pissar i en pissoar. Samtidigt som jag dricker bärs. Liksom som att det är bara ett kretslopp. Utav alkohol som bara snurrar runt ur alla hål. Det rinner fireball typ. Hammarby Sjöstad bor med jag från. Typ så. Och en sån här kväll när man går omkring på stan och sjunger för sig själv. Så glad var jag. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Så fladdrar jag omkring i Stockholmsnatten. Rinner fireball i öronen. Har jättekul. Tills jag hamnar i bråk med en tjej i en korvkioskkö. Yes, ni hörde rätt. Living the dream. För hon tränger sig nämligen förbi hela kön. Varpå jag blir väldigt irriterad. Jag säger, hur är du, så där beter man sig inte. Man snor liksom inte folks plats och tränger sig. Och hon bara, idiot, puff. Slår undan min mat och händerna och springer iväg. Och jag ser hur hon försvinner samtidigt som jag står kvar med ingenting. Det ramlar ner på en fritt och räksallad i håret. Det här märker inte jag, för jag är dyngrak. Så att jag tänker, jag har ingen mat. Det var ju synd, vad gör jag nu? Och då tog jag ändå det mogna beslutet att gå tillbaka in på nattklubben. Glatt ovetandes om att jag har räksallad i håret. Vilket inte den här vakten heller på Spybar där jag var, mitt emot korvkiosken, märker förrän jag kommer lite närmare. Och jag har varit inne innan, så han öppnar det här repet fram tills han ser att jag kommer sjungandes med räksallad i håret. Och då händer en av de roligare sakerna som har hänt under mina festnätter. Det såg ut så här. Röd matta, nu ska vi in på Spybar. Det här är jag. Barbra Streisand. Kommer fram till honom, han bara tittar på mig, skakar på huvudet. Vänder mig så här, jag bara Barbra Streisand. Det är ett ganska kort återbesök kan man säga på Spybar. Ja, tack snälla. Efter det sen minns jag inte ett skit. Jag har liksom ingen aning om vad som hände. Det är totalt svart. Vaknar upp sen hemma dagen efter med en så här, jag försöker slå på mobilen för att se vad var jag, vad gjorde jag. Den funkar inte, fattar ingenting. Kolla till höger om sängen. Ser mina kläder ligga där i en stor hög på golvet. Med en pöl runt sig.
Och jag tänker, men vänta nu. Har jag varit så full att jag ställt mig och kissat på mina egna kläder? Det får ju vara någon måtta. Jesus. Och sen, pang! Från ingenstans. En snabb minnesbild. Det är vaktchefen på en av Stockholms nattklubbar. Han ser extremt skärrad ut. Håller i mig hårt. Och så skriker han. Mårten, för helvete! Fattar du inte? Du hade drunknat om inte jag dragit upp till vattnet. Jag blev helt iskall. Vänta. Nej. Det där, jag drömmer nu. Det där har inte hänt. Sen känner jag bara i hela kroppen. Det är någonting står inte rätt till. Telefonen funkar inte. Vattnet runt kläderna. Hela den här känslan. Så jag slår på min dator och Facebook. För att se om någon har skrivit. Och jag har fullt med meddelanden från oroliga vänner. Mårten, för helvete, vad hände igår? Andreas säger att det var sekunder från att drunkna utanför F12. Resten har jag fått återberättat, för jag minns ingenting. Vaktchefen som heter Andreas på det här stället, som heter Fredsgatan 12 och ligger i Stockholm i Gamla stan, står högst upp på några trappor när han ser hur någon 100 meter längre ner faller i vattnet och dras ner i det strömma vattnet. Den personen är jag. Han springer ner allt vad han kan för att försöka rädda den här personen. Men han har skottsäker väst så han kan inte hoppa i, för då skulle han riskera att drunkna själv. Men han känner mig, så han skriker mitt namn gång på gång tills han till slut lyckas få min uppmärksamhet i den panik som jag befinner mig i. För jag har fullständig panik. Chock. Och gång på gång dras jag ner under ytan. Jag kämpar för mitt liv. När jag är en meter från att ändå ta mig till den här kajen, så orkar jag inte längre. Mina krafter tar slut. Och jag fastnar med både ben och fötter i massa växter under vattnet. Till slut är allt som syns av mig i min hand som sticker upp ovanför vattnet. Då, som av någon slags mirakel, så kommer ytterligare 3 vakter springande som har sett vad som har hänt. Och de 3 ställer sig på vaktchefens ben så han lyckas luta sig ut precis så mycket som behövs. Få tag på min hand och med all sin kraft sliter upp mig ur vattnet. Han räddade mitt liv. Jag kunde varit död nu. Inte ens 35 år gammal. Dagen efter sen så bröt jag ihop. Fullständigt. Jag har nog aldrig känt mig mer värdelös i hela mitt liv. Och så liten. Jag vet inte om någon av er har varit så nära att dö som några sekunder ifrån. Men det är nästan obeskrivligt. Det mesta är fortfarande svart. Men vissa såna här minnesbilder har kommit tillbaka. Och jag får kalla kårar över hela kroppen när jag tänker på det. Det här mörkret. Det här svarta vattnet. Och den här paniken, skräcken. I att först vara uppe och sen slitas ner. Och sen kämpa för mitt liv. Och inte orka. Och inse att... Jag kommer dö! Och det där ljuset, jag kommer aldrig glömma det. Så nära, men så fruktansvärt långt borta. Jag kunde varit död. Men så blev det ju inte. För jag står här tillsammans med er ikväll på Hilton Slussen. Och jag är såklart oerhört tacksam för det. Jag kan inte ens beskriva det i ord. Men jag är också så tacksam för att det inte var det sättet jag dog på. Alla ska vi dö. Men så där vill inte jag dö. Aldrig. Jag har 2 små systerdöttrar som jag älskar. Vad skulle de ha sagt? Hur skulle det ha känts när de frågar min lilla syster? Bara, hur dog morbror Mårten? Tog han en kula för prinsessan Victoria? Eller omkom han när han räddade en asylsökande familj ur ett brinnande hus? Hur dog han?
Ja, inte riktigt så där. Han var dyngrak och hade räksallad och pommes frites i håret. Och ramlade ner i strömmen. Hans sista ord var di-di-di-di-di-di-di-di-di. Barbra Streisand. Va? Men det här också var ju Stockholm det hände. Det kunde ha varit värre, eller hur? Det kunde ha varit någon som hoppade ner i vattnet, rånade mig och hoppade upp igen. På sant Stockholmsmaner. På tunnelbanor och sånt som vi gör det på spåren och folk ligger där. Men jag tror också att det hade ju också ett, ja, min bild av Stockholm är lite grann att det kanske är därför som jag har känt mig så tom i så många år. För det är lätt att känna sig tom i den här stan. Det är som att alla hela tiden har något på gång. Att man liksom man är så här, allt väl, lunch någon dag, ciao. Man stannar liksom inte bilen. Man har draglägret i hela tiden. Så det har inte varit konstigt om någon går förbi där i vattnet. Så bara, allt väl, nej, jag håller på att drunkna. Drunkna, fan man 98. Lunch någon dag, ciao. Det är så jag ser Stockholm lite grann, tyvärr. Jag är född här. Jag älskar Stockholm som stad. Men jag tycker det är en väldigt märklig attityd bland många människor här. Det är så mycket fokus på konstiga saker. På och av. Inne och ute. Och så vidare. Nu är det inte alla som håller med mig. Naturligtvis. Man stockholmare är stressade och dryga och sådär. Jag pratade med en kille på en fest. Om det där. Och han sa. Jag håller inte alls med dig om det där. Att stockholmare skulle vara dryga. Nej du. Det håller jag inte alls med om. Jag möter enbart glada miner och trevliga människor. Så jag tror snarare det handlar om vilken energi man sänder ut. Den energin man sänder ut är det man får tillbaka, så att säga. Han har ju helt rätt i, så jag skallar honom. Han fick den energin han sände ut, så att säga. Nej, men... jag vet inte om jag upplever attityden här i Stockholm som extra kall därför att jag nästan kommer från landet. För jag är född i Stockholm på Södersjukhuset. Och pappa är från Stockholm. Men min mamma är från Hudiksvall i Hälsingland. Så det är som att jag har liksom 50% storstadsblod och 50% småstadsblod. Som jag slits mellan. Så liksom så här, ska jag plocka svamp eller röka svamp? Jag vet liksom inte. Jag är den enda i Stockholm som åker runt och vaskar champagne med EPA-traktor. Bara brr, mek, mek. Så, nej, det där blir knepigt. Och jag tror att Stockholm och resten av Sverige skulle kunna inspireras lite grann utav just Hudiksvall. Glada Hudik, som det kallas för. Jag har varit där många gånger, massa år. Och det är en sak som har slagit mig. Det är att Hudikbor är lite som vi svenskar är när vi åker utomlands. De sänker garden, man tar sig tid för varann, man pratar med folk man inte känner. Man är inte så misstänksam som vi är här i den här stan, Stockholm, kan jag tycka. Jag kan ge ett exempel. Om du kommer på ett oövervakat övergångsställe i Hudiksvall, så inte bara släpper de förbi dig och stannar bilen. Nej, nej, nej. I Hudiksvall stänger man av motorn och vevar ner rutan. Man, jaha, du är inte härifrån du eller? Va? Nej, jag tyckte inte jag kände igen det. Lars Johan heter jag. Här är frun min, Britt-Marie, hon hälsar hon. Jaha. Jaha, ut och handlar du eller? 20 bilar bakom, ingen tutar. Folk går bara runt och pratar med varandra istället. Jaha, är det nya Volvo den där eller? 240, ja, efter den. Försök det i Stockholm. På ett obevakat övergångsställe. Går du lite långsamt så smäller det. Pang! Ah! Fucking! Ja, oh, skulle gärna hjälpa dig va grabben. Men jag är lite busy. Lunch någon dag. Jag vill inte vara sån. Jag vill vara mer som småstadspersonen i mig. Och det lustiga är att pappa är mer som en småstadsperson. Fast han är född här än vad mamma är. Pappa älskar att prata med folk. Och jag kan ge exempel. Vi var i Hammarbybacken här i Stockholm. Åkte skidor. Och så står jag och pappa och pratar i ankarliften. Om det här att vi tycker det är så märkligt att svenskar blir så avslappnade och härliga utomlands. Är det vädret kanske? Vad är det som gör? Han säger, ja, jag tycker det är jäkla märkligt det där. Att folk inte snackar med varann. Jag menar, vad är det värsta som kan hända? Vad är det värsta? Vad är det värsta som kan hända? Och vem vet,
Det kanske är din blivande fru. Det kanske är din blivande make. Eller så är det en ny bästa kompis. Och om det inte är det så har ni väl haft lite kul. Snacka lite skit i några minuter. Ja, jag håller med pappa, så jag. Framför oss i ankarlivskön så står en ensam dam. Och pappa får feeling. Och han säger, jag åker och säger hej. Så han stakar sig fram. Och så säger han hej till den här tanten. Som typ tittar på honom på riktigt. Som att han har rymt från Säter mentalsjukhus. Och bara kliver åt sidan. Ankarlyften kommer och han får åka upp själv. Det är så roligt. Men pappa är så underbar. För han bryr sig inte om vad andra tycker och tänker. Så jag bara hör honom åka upp i backen. Prata för sig själv istället. Ja, det är så det man försöker här i livet. Men ja, solen skiner i alla fall. Det tycker jag är härligt. Och han bara... Ja, det är bra. Mer sånt tycker jag. Nej, men man vill ju inte vara, jag vill inte liksom, det är så, det jag tycker också i Stockholm, det är så mycket fokus på vad man är istället för vem man är. Jag tror att det är därför som yrken i Stockholm heter helt andra saker än i resten av landet. Typ George Barista. Ja, kafébiträde heter det i Ludvika, men du kan vara barista om du vill. Eller Pierre, junior brand managing consultant running officer. Praktikant heter det i resten av landet. Bara miljökonsult. Konsulta lite inom miljön, så att säga. Sopgubbe, du är sopgubbe. Sluta hävda er, det duger som du är. Och just den här ängsligheten tycker jag genomsyrar den här stan i mångt och mycket. Och jag påverkas av den. Och det är därför jag tycker det är lite farligt. Och jag vill inte bli dryg och ängslig sådär. Jag vill vara lite mer som pappa. Lite galen och mig själv. Och det värsta är, nu när jag är på turné, då måste jag verkligen försöka representera Stockholm på ett bra sätt. Och inte vara någon dryg diva som har så här rider på turné när allting står vad man ska ha backstage. Och bara typ skrika på folk och bara, hallå! Jag sa solmogna apelsiner från en gruva i Kiruna! Förlåt, Anna Bok. Jag har inte det. Det enda krav jag har när jag åker på turné, det är trådlöst internet. Och så är vi i Visby och bor på Visby hotell. Och så har de inte trådlöst internet. Och jag måste klaga. Och jag tänker, nu får jag hoppas här att det blir rätt sida av mig. Att det blir småstadstiden som kommer fram när jag ska klaga så det inte blir fel här. Så jag går ner och sen så kommer jag fram till receptionen till den här damen. Och så sa jag, tja! Trådlöst internet 2015. Hade det varit något? Nej, men nu! Det var det fräckaste! Det var det fräckaste! Är det du som bor i rum 77? Va? 77! Rum 77! Jag bara, va? Har du fått en stroke? Eller... Har du fått en stroke mitt i munnen? Bara så här... Lokal stroke i... Ringer jag tandläkare eller vanlig läkare? Vad är det som gäller när man... Nej, men nu... 77! Det här är varför jag aldrig spelar Keno, för övrigt. Det är helt omöjligt att veta om man har vunnit. Men nu den rätta Keno-dragningen. 77! Sjue! 37! Treje, sjue! Tror du vad siffror är det här spelet? Det är när du till slut säger, ja men okej tant, har du trådlöst internet eller inte på hotellet? Hon bara, nej tyvärr hörde du, men vi har en gästdator i receptionen. Vad bra, sa jag, då sätter jag mig där och runkar. Ja, das ist... Ja, das ist gut, schmeckt dein Achloch in Spritze, die Satziande Achtung, ja. Ja, vi ber om ursäkt. Det är han från rum 77. Jag bråkar blonde. Kanske borde skaffa trådlöst. Ja, ni kanske borde göra det! Nej, Stockholm gör mig till en sämre människa. Man får vara på sin vakt hela tiden för att inte bli för påverkad. Om man är svag i själen, sådär. Jag var på McDonald's nyligen i Stockholm. Det här händer aldrig annars i någon annan stad i det här landet. Men i Stockholm...
står lillkillen där och säger: Big Macen tar en minut. Har du tid att vänta? Nej, jag hinner inte. Om ni inte skrattar åt det här, då är ni störda i huvudet. Då är ni... För det är helt sjukt. Jag trodde det här var en snabbmatsrestaurang. En minut. Vadå, 60 sekunder eller? Frågan då. Snappa på lite. Det är intressant. Nej, men då... Så efter då... Den här drunkningsincidenten... I kombination med att jag inte trivdes i Stockholm gjorde faktiskt att jag flyttade härifrån för några år sedan. Och det blev... Det, men jag kände bara så här, nej, jag kanske ska ha en ny start i livet. Det är kanske det jag behöver. Nya vänner, ny miljö, ny karriär. För planen var ju att flytta dit och lyckas som ståuppkomiker på engelska. Och här är jag i Slussen. Jag är tillbaks. Nej, men grejen är att jag har alltid haft en förkärlek till England sedan jag var liten. För att jag var 11 år gammal första gången som jag var i England själv. För jag hade lärt mig lite fraser sådär i engelska som man gjorde när jag gick i skolan. Som jag hoppas har blivit bättre nu för er som är yngre. För den engelska som vi fick lära oss i skolan, den var inte direkt jättebra kan man säga. Sådär fraser man aldrig använt igen. Typ Fiona! The cat is under the hat. Eller det här, en klassiker från förr. Two for tea. Or tea for two. Mr. Smith. Det här är vad jag kan och har med mig kunskap när jag står på Heathrow och ska bo hos den här engelska familjen i 2 veckor. Jag har en liten resväska med typ så här bamseklistermärken på. Och en sån här skylt som man har när man åker ensam som barn som är idiot på. Så som han varsamt. Och så står jag där och tänker, här ska det pratas engelska. Mannen i familjen ser mig direkt. En blond, blåögd, liten svennebanan står där. Han går fram, lät inte riktigt som min engelska lärare. Mer så här. You fucking alright, mate. You fucking alright. Yeah, I'm off for fucking bevy now, yeah. You fucking wanker. You can suck me up fucking soon, you know. No, mate. Yes, yes. 2 for 10 or 10 for 2. Mr. Smith. What? En sån här hyfsat jobbig bilresa från Heathrow. In mot London City. Bara, yeah, and the time I saw having fucking bollocks. Offset to Wi-Fi. He's cracking up with mice. Offside. Davies having fucking in the evening. You know what I mean? Fiona, the cat is under the hat. You mental. 2 for 10, 10 for 2. Så det här är typ det jag minns när jag ska göra succé med min skolengelska. Fast mycket, mycket senare tänker jag, jag kommer ju, det blir fiasko. Det var fiasko senast, det här kommer inte gå. Men när jag nästan har gett upp idén då på att flytta till England i vuxen ålder, så ser jag av en slump Eurosport och rally. Och när jag fick se förarna prata engelska efter loppet, det var då jag bestämde mig. För jag insåg att om man kan prata så här in i helsike dålig engelska och ett, göra sig förstådd, och två, inte skämmas och bry sig om vad andra tycker och tänker om det här. Vi pratar miljontals tv-tittare. Så jag tänkte, om de kan stå och prata så här dålig engelska, då måste jag ha tillräckligt mycket mod för att åka över och göra min skolengelska för några 100 engelsmän i London. Om ni inte har sett hur det brukar se ut, ska jag visa nu. Nu är jag reporter på Eurosport. Okay, the race is finished and finishing third today. It's from Norway. We're talking, of course, about Petter Solberg. Petter, tell us about the race. Yeah, yes, it was a good run. It was a good run, I have to say it. We were driving really fast today and I said to my co-driver, we must drive a little faster and we do that today. So we finish in Sörda. Sörda is good for us. It's not the fart that kills you. It's the big bang in the end.
Det är ett citat. Det är ett citat. Han har sagt det på riktigt, Petter Solberg. It's not the fart that kills you. Nej. Väldigt sällan är det det, Petter. Behövs ett väldigt litet rum. Väldigt mycket bönor. Kanske. Right. Thank you, Petter, for whatever that was. To my left from France, it's Sebastian Loeb. Sebastian, any thoughts of today's race? Yeah, we're live here. It's Eurosport. Any thoughts of today's race? Is it... Passe tout mal et tout morceau de façon. Oh, la tatoué aussi. Oh, la tatoué. Mais si tu vois la tombe du Zabin, à la tronée, c'est même tu vois le ou le tronc. Ils ont pas. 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 Ils ont Då blev det ännu värre. För då kom intervjuerna med de finska rallyförarna. Och jag är i mångt och mycket en ängslig person som bryr mig fortfarande för mycket om vad andra tycker och tänker. Och jag skäms över att vara grannland till Finland. När folk kan säga ibland när man är på semester, de bara, yeah, well, you and Finland are the same. No! No! No, no, no. We are not the same. Jag hade kunnat klippa bort Finland från vår landsgräns. Om det hade varit praktiskt möjligt. Bara... See you later. Bara okej, okej. Nej, men på riktigt, har ni hört finska rallyförare prata engelska? Men man vet inte ens vad det är för språk. Right, winner of today's race. Slight a bit of problems though. Tell us about it. Run us through it. From Finland, it's Marcus Grönholm. Marcus? Oh... Yes, yes, probably, today, we could not make maximum effect, and second stage, big problem, alcohol clock not work, but probably next time. Mamma, hur lär de sig engelska i Finland? Är de så här 11 år de också? Lärarinnan kommer ut och hon bara, hello everybody, I am Tulla, teacher in English. Probably best teacher in Finland in English. Nokia connecting people. Nej, herregud. Ja, men så blev det. Jag flyttade i alla fall dit. Till England då. Och det var faktiskt inte språket som gjorde att det inte gick som jag hade tänkt mig. Det var mer skämten. Så där. Första gigget redan. Up the Creek i Greenwich. En förort till London. Och jag går upp och så sa jag, hello, very nice to be here. My name is Morten. And as you can tell, I'm not from here. Because I got teeth. En snubbe ställs upp längst bak. Yeah, you do now, you fucking wanker. Nej, så jag gav England ett år, faktiskt. Ett år gav jag det. Och det var verkligen en seriös satsning. Jag ville få en ny start och jag ville slå igenom på engelska och sådär. Men det jag också insåg, det var att jag igen hade flytt. Jag hade bara tagit med mig mina problem från Sverige till ett nytt land. Och ni vet hur det är, det där klassiska. You can run, but you can't hide. Så jag insåg att det spelar ingen roll vilket land jag bor i förrän jag har tagit tag i min skit. Så blev det. Jag bestämde mig för att flytta hem till Sverige igen. Och ganska så på en gång så började jag gå i terapi. Och ganska på en gång i den så fick jag reda på att jag hade en diagnos. Egentligen ingen riktig diagnos. Mer ett syndrom
som jag själv har valt att kalla för Alfons Åberg-syndromet. När man, precis som sagofiguren Alfons, bara hittar på massa ursäkter istället för att ta itu med sina problem. Ja, jag ska bara... Så hade jag gjort i hela mitt liv. Någonstans så hade jag nog ändå vetat det. Att jag flydde, även om det var omedvetet. Och några gånger säkert också medvetet. Men genom terapin och genom att få liksom sätta ord på att det var Alfons Åberg-tekniker jag använde, så blev det liksom helt uppenbart för mig. Det var nästan så att jag hörde den här melodin. Så fort jag gjorde det. Jag kunde vara på en klubb någonstans. Träffa en vän. Så bara, men Mårten, vad gör du här? Du skulle ju ha hemmakväll, sa du. Ja, jag ska bara dricka några bärs först. Nej, jag gör det igen. Så det blev uppenbart att jag flydde. Och jag tror att det kanske är därför som Alfons aldrig utvecklas i böckerna. Han ser likadan ut hela tiden. Jag tror det blir så när man aldrig någonsin tar tag i sina problem, utan bara skjuter på saker och ting. Alfons låtsaskompis hette Molgan. Min låtsaskompis hette Flykt. Men nu var det slut med det. En gång för alla. Jag hade flyttat hem och jag skulle ta tur med mitt liv. Så blev det. Jag tog upp det med min dåvarande terapeut och sa att det som får mig att må absolut sämst och ge mig ångest, det är alkohol. Och då sa han, okej, vi gör ett test. Så jag fick göra ett test. Ett riktigt test. Inget sån här, ni vet, Expressen-test. Typ, har du sett en starköl någon gång? Ja, det har jag gjort. Ja, då är du alkoholist. Inte ett sånt. Ett riktigt test. 100 frågor var det som jag fick svara på. Och det han konstaterade då, det var att jag drack på fel sätt. Då sa jag, vad menar du med det? Vad menar du med att jag dricker på fel sätt? Då sa han, jo, du förknippar för många glädjeämnen i livet med alkohol. Jaha, hur då? Sa jag. Han bara, jo, om du går på fotbollsmatch förknippar du det med att dricka öl. Ja, det gör jag, sa jag. Om du går på dejt så förknippar du det med att dricka vin. Ja. Om du går på en after work med dina kollegor, spelar bowling eller biljard, så förknippar du det också med alkohol. Ja, det gör jag, sa jag. Han bara, ja, och när du går till optiken så har du med dig en kasse bira. Ja, det har jag. Nej, det är riktigt så illa var det inte. Men jag tog det där rätt hårt och kände mig nästan så skärrad. Förmodligen för att det var en öm tå. Så jag försvarade mig och sa, men vänta nu. På dig låter det som att jag är alkoholist. Och typ vaknar på morgonen, gör havregrynsgröt och typ tömmer en pripsblå i gröten. Fattar väl jag också att det är äckligt. Det skulle vara weissbier så det blir fruktsmak. Nej. Men jag tog det där till mig. På riktigt. Och började dricka mera måttligt. Sen i och för sig allt relativt. Det som var måttligt för mig hade fortfarande dödat hela Paradise Hotel. Men... Nej. Jag tog det på allvar. Och började läsa på. Väldigt mycket. Om alkohol. Och det var massa saker jag inte visste om. Till exempel att man får dåliga spermier. Av att dricka för mycket alkohol. Det visste inte jag om. Och jag vill ha barn. Jag älskar barn. Jag vill gärna hela barn. Med liksom två armar och två ben. Inte någon som ploppar ut och luktar fireball och bara... Tjena, jag står på listan! Bara, va? Lunch någon dag! Så vill jag inte ha. Jag vill ha riktiga bra barn. Och jag fick sån dålig bild också av hur man kommer. Och så är det dåliga spermier. Det är liksom ingen ordning alls. Hälften blir kvar på förfest i pungen. Några har räksallad i håret och fastnar i slidvägg och bara kommer ingenstans. Någon drar upp urinröret. De få som försöker befrukta ägget är också dyngraka och får bara vända. Barbra Streisand. Tack. Nej, men jag tror inte direkt att jag är ensam i det här landet om att kanske behöva fundera lite grann på mitt förhållande till alkohol. Man pratar ganska mycket om att vi svenskar har blivit så kontinentala. Att vi kan dricka vin en tisdag, onsdag och torsdag. Det är jättetrevligt, det tycker jag också. För det är en stor skillnad på att dricka för att njuta, vara lite full någon gång ibland. Eller att dricka för att fly, omedvetet eller inte. Eller att dricka för att våga vara sig själv. Eller för att någon annan tycker att man ska göra det. Då är det en fara.
Och det där är också, när man pratar om det, att vi har blivit kontinentala, så glömmer man gärna bort det här vikingabeteendet som fortfarande lever kvar på helgerna. Så vi har adderat tisdag, onsdag, torsdag, och så super vi ner oss fredag, lördag. Sådär. Så vi har helt enkelt liksom sakta men säkert på att bli Danmark. Det är det som är min analys. Och vi vill inte bli Danmark. Vi vill inte det. Jag har ju varit där som sagt. Det går inte ens att låta bli och dricka när man försöker. Jag var där nyligen. Jag kom till pölsemannen och gick fram och sa: hej, jag vill ha en pölse, tack. Yeah, de är ju ett. Det är en pölse och en färdull. Fematisko. Va, okej, men det var inte det jag beställde, eller hur? Jag vill bara ha en pölse. Hej, goj. Men ett, det är en pölse och en färdull. Fematisko. Ja, precis, jag hörde det. Men då tar jag en baguette. Dominito, baguette och färdull, fematisko. Lyssna nu, fylle dansk jävel. Jag vill inte ha någon färdull. Du kan ta en vatten, tack. Ja, dominito, det är en vann och en färdull. Jag var på riktigt ute på klubb i Danmark, i Köpenhamn. Alltså, jag gick fram och beställde och bara: hej, en alkoholfri öl, tack. Alkoholfri öl. Jag hade lika bra kunnat säga: hej, har ni det? Har ni det? Jag hade fått samma reaktion. Bara: vad säger du? Vad säger du? Alkoholfri öl. Öl, ingen alkohol. Hur den är gått? Det var som hela hans hjärna bara: varför? Varför? Jävla fyllon alltså. Och det är lite därför också som jag vill berätta min historia. Jag är medveten om att jag har gått från att vara typ Christer Petterssons kusin till att bli Moder Teresa. Men jag tänker att någon kanske kan känna sig, ja, liksom, han har ju lite rätt ändå, den där killen, ibland. För att det behövs lite motpoler i det här landet till glorifierandet av alkohol. Jag menar, det går inte ens att slå på morgon-tv ens utan att folk sitter och krökar. Till exempel TV4. Bengt Fritjofsson. Har han varit nykter en sekund i tv? Slirar in så här. Ser ut som han har kammat som en hammare. Bara... good morning, wine lovers! Klockan är 07:14. Det är måndag. Lille tisdag. Vi börjar med den här underbara fred annorlunda plastflaska, en liter te röd. Men grejen är, så sitter man och tittar på det här. Man tänker inte vilket, liksom, skärp dig, tänker man inte. Man tänker, ah, vad skönt, vad osvenskt, vad härligt. Ah, lite full på morgonen, det är bra. Nej, jag tror inte att det är så bra, faktiskt. Så jag funderar väldigt mycket på varför vi svenskar dricker så mycket. Så här neandertalarbeteende och bara puttar och knuffas, häller ut drinkar över varandra utan att be om ursäkt. Så där. Jämför man med resten av Europa, vi är alla fylltrattar i det här landet. Jag tycker det är tragiskt. Och jag menar, jag var en av dem, de största. Så jag tänkte, varför drack jag så mycket? Varför dricker vi så mycket i Sverige? Och jag tror att det är ganska enkelt. Jag tror att det är så här. Precis som när turister ska beskriva oss svenskar. Alltid samma sak i undersökningar. Vi stela, hämmade och introverta. Det är Sverige. Så vad gör vi? Försöker vi jobba med det här och gå i terapi eller utmana våran comfort zone för att växa som personer? Nej, vi super ner oss. Det gör vi. Så att vi vågar dansa och vara kung på dansgolvet. Gå fram och ragga på någon och ta ett nummer eller dra ett skämt. Men problemet med det är att man fuskar. För det är inte på riktigt. Och vad händer då? Jo, man tar sig till en nivå man inte behärskar. Och sen är vi tillbaka på det där igen. Med rus. Det klingar av. Och då står man där. Och har inte lärt sig ett skit. Man är tillbaka på noll. Eller, som i mitt fall, ännu värre, på minus. Och jag tror att det är svårt. Jag tror att det är mycket jante som förstör för oss. Man ska helst ha Canada Goose-jacka som alla andra. Ni som har tonårsbarn har väl Hollister på allt. Hollister-strumpor och Hollister-tröjor. Allt som alla andra har. För det är inte coolt att vara unik. Man ska se ut som alla andra. Det är svårt att liksom vara sig själv i det här landet. Så vad gör man? Jo, man gör som alla andra. Super ner sig så man vågar vara sig själv. Jag tror på riktigt att om vi skulle inspireras lite mer av barn, så skulle vi inte behöva supa ner oss. För kolla på våra barn, eller hur vi var själva. Man kunde sätta på sig Stålmannen direkt och bara...
Det gör man väldigt sällan nu för tiden. Men jag tror att om man vågade göra det lite mer och vara lite galen och knäpp, så skulle man inte behöva supa sig till den nivån. Hur som helst så fortsätter jag den här resan som jag hade börjat. Jag dricker mindre, äter bättre, tränar mer. Men trots det så mår jag inte mer än marginellt bättre. Och jag började verkligen misströsta. Jag mådde riktigt dåligt. Och jag tog upp det här igen med min terapeut, som konstaterade att jag då led av en lättare depression. Och vi började prata, eller framförallt han, om att äta antidepressiva. Och jag var direkt emot det där och sa nej, jag vill inte det. Alltså, varför inte det? Jo, sa jag, för jag anser att det är att fuska. Om vi har någon som äter det här, fine. Man gör precis vad man vill i sitt liv. Men på samma sätt som jag tycker att alkohol, om man använder det för att vara sig själv, är både idiotiskt och fusk, så tycker jag även att piller är det. Jag sa att jag vill göra det här från grunden. Göra det här på rätt sätt och så. Så han, ja, fast nu har du en depression. Och det är bevisat att med KBT, kognitiv beteendeterapi, och antidepressiva kombination, så kan man ta sig ur en svacka och sen kan man sluta äta dem efter ett tag. Och då sa jag, okej, okay, fine. Vi gör det. Så jag började äta sertralin och åt antidepressiva i 7 månader. Men kände mig inte dugg bättre. Provade en starkare dos, 2 olika tabletter, men ingenting hjälpte. Och jag tror att det kanske var just för att jag inte ville att det skulle hjälpa. Och det blev inte direkt bättre av att jag, precis som med alkoholen, började läsa på om effekterna utav det jag stoppade i mig. Nu ska ni få se, det här är receptet och biverkningarna för sertralin. Ni bara, men vänta, har du rivit ut en sida ur Bibeln? Varför har du gjort det? Nej, det här är på riktigt biverkningarna för sertralin. Vi kan ta några. Vi börjar med mycket vanliga biverkningar för sertralin. Sömnlöshet, sömnighet. Men har ni bra koll, tycker ni själva, på tabletten, vad den har för effekter? För det känns lite som att den drar åt lite olika håll här. Sömnighet, sömnlöshet, det är liksom lite ytterligheter. Sen bara fortsätter det så här, diarré, förstoppning. Mamma, men nu är ni där igen. Sen kommer det vanliga biverkningar för sertralin. Ångest. Den är min personliga favorit. Mamma, man äter tabletter mot ångest. Mamma, är det några bieffekter så där? De bara, ja, ångest, ångest har du. Ja, men jag äter ju tabletter mot ångest. Ja, fast det blir ångest här kanske lite också i det. Sen bara fortsätter mardrömmar, upprördhet, muskel, värmesvallningar, gaser i magen, sexuella störningar, vet du, rinnande näsa, hallucinationer, kramper, gaser, utslag, tappa hår, andfåddhet, näsblod, hemorrojder. Alltså det måste ju vara någon typ praktikant som har fått göra det här, eller någon för en senior junior brand advisor running officer, menar jag, som har suttit och bara säger, jag vet inte. Vadå, typ så här, ja men typ kåt. Vad är motsatsen till kåt? Ja men typ så här, inte kåt då. Men det här är inte ens rimligt, de här grejerna på det här receptet. Med sexuella störningar och okontrollerade tungrörelser. Och det är inte bara, ja hur du... Vart ska du? Nej, så jag slutade äta de där pillren. Jag kände att jag skiter nog det där. Men då var jag tillbaka på ruta ett igen, kändes det som. Jag mådde ju inte bättre. Och då tog jag ett beslut där och då, som var att jag insåg att det som fortfarande får mig att må dåligt och ha så här mycket ångest är alkoholen. Så då bestämde jag mig för att inte dricka en droppe alkohol till förrän jag mår bra igen. Och naivt så trodde jag att det skulle räcka med 60 dagar. Tyckte jag verkar lämpligt efter 20 års festande. Att ja, men 60 dagar är väl... Det är fräscht. Och jag kommer ihåg Daniella, som numera är min före detta terapeut och väldigt underbara vän, när hon sa, hon bara, men herregud, du är inte seriös. Jag bara, vadå inte seriös? 60 dagar! Jag bara, ja. Vad tycker du då? Ja, men ett halvår i alla fall. Jag bara, ett halvår? Är du sjuk eller? Glöm det, ett halvår, aldrig. Men efter 60 dagar, som var planen då, så som tur var så insåg jag hur mycket jag hade kvar att lära mig om mig själv. Hur många insikter som jag behövde göra. Så att jag förlängde det där på obestämd tid. Och
Jag tror det är typ imorgon eller något sånt där. Jag räknar inte dagarna, men då är det 14 månader. Så att, tack så mycket. Tack. Och jag kan verkligen från hjärtat säga, jag har aldrig någonsin mått bättre än vad jag gör nu. Det är all den här ångesten som jag har känt i så många år. Den är helt borta. Och den här rösten som bara har malt i alla år och förklarat hur värdelös jag är, den är helt tyst. Och det häftiga i det har jag märkt, det är hur otroligt mycket mer närvarande jag blir. Och att jag för första gången nästan i mitt liv ser andra människor. Och jag har alltid haft också en ganska flackig blick. Den här oron har varit så påtaglig. Jag har trott att nej, men det är för att jag är stockholmare och att jag liksom håller på mycket med mobilen och fladdrar sådär. Nej, jag tror inte att det är det handlar om. Att jag inte kunde titta folk i ögonen. Man säger ju att ögonen är själens spegel. Jag tror att det jag inte ville att folk skulle se, det var skam. Jag skämdes så enormt mycket över hur jag levde mitt liv, så jag ville inte att någon skulle se in i mina ögon. Medan idag, när jag är stolt över den jag har blivit och den jag är och håller på att bli, så kan jag sitta där och titta på folk och bara känna mig lugn. Och nu kanske det låter så här som att, men om det var så svårt förut, hur kan det vara så enkelt nu och bara sluta helt plötsligt? Och det har inte varit enkelt. Men det har inte varit svårt på det sättet jag trodde. Jag trodde jag skulle känna ett sug efter att vara ute och festa och liksom dricka och sånt där. Det har jag inte gjort. Ibland, fortfarande, kan jag känna mig jättesugen på ett glas rött någon gång ibland till en köttbit. Men fyllorna, nej, jag saknar inte dem. Men det som varit tufft för mig, det är att alkohol, även om jag inte fattade det, var min flyktväg. Så jag har tagit bort min flyktväg. Och det innebär att allting som jag har tryckt ner här nere har börjat komma upp till ytan. Alla känslor. Så jag har gråtit, skrikit, varit så förbannad, arg, frustrerad, irriterad, galen i stort sett vissa dagar. Men också jättelycklig. Gått som på moln och inte ens vetat varför. Det var så enormt mycket känslor, men trots det att det var såna stormar bara här, så har jag aldrig någonsin tvivlat på att det där var rätt beslut för mig. För jag bestämde mig ju för att sluta fly och bara stanna upp. Och det häftiga har jag märkt, det är att om man tillåter saker och ting att komma upp till ytan, så till slut så finns det liksom ingen skit kvar. Det blir tyst. Och jag tror att det är därför som jag mår så himla bra idag. Sen har jag inte gjort det här själv heller. Jag har haft en terapeut som jag har gått till, som jag numera är jättegod vän med, som jag älskar, som heter Daniela Gordon, som sitter här i publiken idag. Det har betytt så enormt mycket för mig, och det vet du. Och jag kommer speciellt minnas den dagen när vi satt tillsammans, jag och Daniela, hos henne. Och jag sa, men vänta nu Daniela, om jag ska göra så här, om jag ska ta bort alkoholen helt ur mitt liv, inte hålla på med massa bekräftelsemissbruk i form av tjejer och annat, vad är det jag ska fylla den här tomheten med? Och jag kommer aldrig glömma hur hon såg ut och hur mycket hon log från hela hjärtat när hon tittade på mig. Så sa hon, själ, du ska fylla dig med själ. Och jag blir alltså sorgsen när jag tänker på det, fast för att det är så fint. För det är exakt det handlar om ju. Precis det. Allt det som förut fyllde min tomhet, som bara var destruktivt och gjorde det här hålet, tomheten bara större och större. Istället nu så har jag fyllt mig med själ. Att meditera, långa promenader, träning, personligt arbete. Och också att utmana min comfort zone. Att göra massa saker som jag tidigare förknippade med alkohol, fast utan att göra dem nykter. Så jag har varit på dejt nykter. Jag har varit ute och dansat nykter. Jag har varit hos optiken nykter. Det visade sig att jag inte behövde glasögon faktiskt. Nej, skämt åsido. Men det som händer är ju det som jag pratade om förut, när man inte fuskar. För varje gång jag har märkt att jag går ut i min comfort zone, även om det handlar om att gå fram till en tjej och säga, hej, vad heter du? Och våga göra det utan att ha minsta lilla alkohol i kroppen,
så har jag växt. Och det är inte en sån här liksom en känsla som försvinner, utan den blir större och större och större. Och det är det som har fyllt min tomhet. Och också i allt det här, den här klarheten som jag har varit i nu ett bra tag, så jag har förstått vad det handlar om. Den där tomheten, jakten på bekräftelse som jag har känt ända sedan jag var liten. Jag har äntligen förstått vad det handlar om. Det har aldrig någonsin handlat om att någon annan ska bekräfta mig. Det har alltid handlat om, och kommer alltid handla om, att jag ska bekräfta mig. Me, myself and I. Och när man lyckas hamna där, och jag har gjort det några gånger, när andra människor slutar att bli viktiga för dig, när du inte behöver andra människor för att känna dig bekräftad, utan allt du har är dig själv och du kan känna dig fylld. Det är som att vara ute ur fängelse av bara total frihet. Och det är helt underbart. Så jag har också börjat tänka att det är nu såklart kanske jag kan träffa den där familjen, höll jag på att säga. Jag träffar gärna en fru först. Och... eller finns det någon sån här dating-site? Dejta en familj. Nej, men att det är nu först då som jag kan träffa en fru kanske. För att jag går in i en relation på ett helt annat sätt. Förut så tänkte jag att om jag bara träffar en tjej så kommer allt bli bra. Tills jag fattade att jag måste fixa mig själv. Sen kanske jag kan gå in i en relation. Och då är livet väldigt ironiskt. För då har jag istället börjat tänka att jag börjar bli för gammal. Att alla i min kompiskrets har gift sig och skaffat barn. Jag är sist kvar. Och jag känner mig tragisk. Jag tycker inte ens det är kul att gå på bröllop längre. Komma dit, singel. Eller ensamstående som mamma kallar det för att peppa lite extra. Ja. Ja, men du är ju ensamstående. Tack, tack, kan vi säga singel. Senast så hamnade jag vid singelbordet på ett bröllop. Min bordsdam var 6 år. Satt åt snorkråkor. Jag sa, du, jag har varit på många dåliga dejter. Men det här tar priset. Och hon åt inte sin mat heller. Jag tänkte, jag kan lika bra testa och prova. För att jag ska ändå ha barn själv någon gång, hoppas jag. Så jag sa, nu äter du din mat. Hon bara, jag vill inte ha. Jag bara, men hur kan du veta det? Du har inte smakat, jag säger ju det. Jag vill inte ha, sa jag. Nej, men om du inte har smakat maten kan du inte veta. Vet du vad hon säger till slut? Hon bara tittar upp, hon bara, vad är det du inte förstår? Vad gör jag här vid det här bordet? Jag vill vara där, borta. Och alltid också på bröllop. Sådana här mormödrar och farmödrar som tycker synd om en och ska peppa. Och bara, snart är det din tur. Snart är det din tur. Ja, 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 precis. Jag har börjat hämnas på dem nu för jag blir så förbannad. Så jag gör samma sak på dem fast på begravningar. Snart är det din tur, Hulda. Snart. Sen alltid också när man är singel så får man höra den här. När du minst anar det, plötsligt händer det. Som om livet vore någon slags Gevalia trisslottsreklam. Och du sitter hemma och så bara brakar det till i ditt tak. Och någon ramlar ner i ett badkar. Bara, splang! Jag älskar dig! Jaha, nu sitter jag och bajsar här, men... ta en kaka så kommer jag ut och så blir vi ihop. Det funkar ju inte så. Men grejen är också... jag tänker att... när jag tänker på en relation så får jag fortfarande lite ångest. För just hur mina tidigare relationer har sett ut. Jag har ju haft några flickvänner också. Men det är aldrig någon som riktigt har kunnat möta mig på något djupare plan. För att, precis som den här killen sa, den energin man sänder ut i det man får tillbaka, så att säga. Och jag levde ju som någon slags blandning av Charlie Sheen och Christer Pettersson och Rocky Sifredi. Som sprittroll och porrharru som var ute och liksom låg runt och drack sprit. Det var inte så att jag drog till med liksom flickvänstjejer. Jag fick ju tjejer som typ accepterade och var med mig då. Så jag fick ju den tjejer jag drog till mig. Och den senaste relationen jag hade, jag får fortfarande ångest när jag tänker på den. För att det var bara sex. Bara yta. Bara sex. Och hon var helt galen. Och tro mig tjejer, jag är för lika rättigheter. Det vill jag inte ska veta. Verkligen. Och grejen var att så här, hon tog 3 timmar på sig. Varenda gång för att komma. Och det är ganska länge. Kan jag tycka. Speciellt om man är liksom lite till åldern som jag. Så är 3 timmar jätte... det blir som ett träningspass. Det var inte kul.
För hon hade läst så mycket tjejtidningar med orgasmfokus. Det var multipla orgasmer hit och fontänorgasmer dit och spruta som en sprinkler och få din kille 10 enkla knep och få honom att göra det här och det här. Alltså på riktigt, hon var inte nöjd för när det blev typ fuktskador i grannarnas tak när hon hade kommit. 3 timmar efter att jag själv var klar låg jag där fortfarande bara... Jag orkar inte. Alltså begreppet musarm fick en helt ny innebörd. Kom det jobbigt med russinfingrar. Armen i metella. Men har du spelat tennis? Inte riktigt. Men jag tänkte för mig själv, vad gör jag för fel? Även om vi har en skev relation så vill jag att hon ska må bra. Det är lika rättigheter, kommer jag ska hon komma. Men jag vill inte pulla mig själv handikappad liksom. Så jag måste förändra taktik. Det måste vara något som saknas. Och jag har bott en del på Rom 77. Och första gången jag bodde på Rom 77 och var nere i receptionen och såg tysk porr. Det var då jag insåg att aha, det är det här som har saknats i vår relation i sovrummet. Nämligen dirty talk. Och jag har liksom aldrig någonsin sagt, jag har aldrig kört med dirty talk med den här tjejen. Någon gång har jag väl sagt så här, godnatt. Men nu... Så ser jag då den här tyska filmen. Tänk er, hockeyfrillor. Tubsockor från Intersport. Alla har tubsockor och hockeyfrillor. Hela tiden. I något garage. Och de kliver in och pratar tyska. Det ultimata dirty talk-språket. De ser förjävliga ut. Men sånt självförtroende. När de bara kliver in och bara, ja, das ist gut, ja. Ich will schmecke deine Mund. Ja, das ist gut für dich. Du liebst meine Schlange in deiner Muse, ja. Ja, das ist gut. Spritz bitte Schlange an der Schinken. Ja, das will ich machen, ja. Ja, du liebst das ja in deiner große Hole. Das ist... Ja, schmeckt da. Vilka bra platser ni har här förresten. Ja, das ist gut. Schmeckt das in... Oh, das ist gut, Fritzel. Spritz. Det här är alltså vad jag ser. Och jag tänker, aha... Nu inför jag det. Och då har jag alltså aldrig sagt någonting till den här tjejen tidigare. Och ska införa det. Och så inser jag när jag precis ska börja. Att vänta, jag pratar inte tyska. Jag ska ju svenska. Och jag börjar tänka, det går inte. Det är omöjligt. För svenska är världens sämsta dirty talk-språk. Ni vet när hundar sitter och bajsar på en trottoar och skäms. Så kände jag mig. Det var bara hon och jag där. Alltså jag har aldrig mer skämts i hela mitt liv. Jag fick inte ens fram ord först. Det blev bara läten. Jag bara, du tycker du har... Ja, du. Hon bara, mår du inget bra? Jo då. Jo då, vad bra jag mår. Ja, du, mår du bra? Ja, mår du bra va? Det var inte alls. Schmeck das in deine Mose. Das will ich spritzen deine Achlock. Endlich ein Achlock. Det var mera så här, ja hörru du, det här var trevligt alltså. Känner du penisen i slidan? Jajamensan, vilket ålån jag har va? Ja. Myser du är hörru, ska du slicka på den där då? Ja, så. Nej, det tog slut rätt fort efter det kan jag säga. Sen blev jag ensamstående igen. Men vi får väl se vad som händer här framåt med relationer och annat. Men det viktigaste för mig är inte att träffa någon. Även om jag gärna vill dela livet med någon såklart. Sådär. Utan det viktigaste för mig det är att fortsätta den här resan som jag faktiskt känner bara precis har börjat. Som är mitt liv. Och det kanske kommer bli svårt. Men jag vet i alla fall vad jag vill göra. Det är slut med flyktbeteenden och jag ska vara. Eller att vara ängslig för vad andra tycker och tänker. Jag vill leva mitt liv och inte någon annans.
Och det kommer bli svårt i det här jantelandet att våga leva det liv jag vill och inte bry mig om vad alla andra tycker och tänker. Men det går. Och jag tror att tricket är att låta sig inspireras av folk som gör det fullt ut. Och jag har hittat några exempel som jag ska dra här nu. Jag var på ICA för några månader sedan och såg en liten tjej, 6 år gammal kanske, 5-6, som ville ha glass jättemycket. Hon sprang och drog i sin mammas kläder gång efter gång. En jättestor ICA. Bara, får jag glass? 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 Nästa gång. Glass, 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 glass. Det här är varför jag älskar barn. Vem gör så bara? Glass, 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 glass. Sån där vill jag vara. Nu behöver jag inte supa så mycket. Glass, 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 glass. Får jag glass? Får jag glass? Så jag har ganska mycket fritid. Så jag följde efter på betryggande avstånd och tänkte, det här kan bli kul. Tänkte jag. Mycket riktigt blev det, för mamma får spelet. Hon bara, nu räcker det! Den lilla tjejen bara tittar upp. Vet du vad hon säger? Hon bara, okej, då bajsar jag i bilen. Fucking too right. Så det är sån vill jag vara. My way or the highway. Jag bryr mig inte vad ni tycker och tänker. Eller en annan inspirationskälla. Den här doktorn i TV4:s Nyhetsmorgon. Som sitter och pratar om hudcancer. Farorna med hudcancer. Och är så brun. Jag trodde det var fel på TV den första gången. Jag bara, det är något fel på färgen. Det är helt svart prickig. Som bara rör sig med någon läkarrock. Ja, det var han. Och vad händer? Jo, folk blev galna. Bara, nej, det här är inte seriöst. Du kan inte vara med i TV4 och prata om farorna med hudcancer. Hans svar var ju bara, ja, det viktigaste är att tänka på att inte sola för länge. Han bara, okej. Ja, och kanske att man har en spegel hemma kan också vara viktigt att tänka på. Men han får inte vara med. 3 månader är han borta. Vad händer? Han dyker upp i TV4 3 månader senare. Ännu brunare! Fuck you! Så här mycket bryr jag mig om skriverierna. Jag gör min grej. Jätteinspirerande. Men min största inspirationskälla, alla kategorier, är ändå Zlatan Ibrahimovic. Nu var han ju blåsväder för en tid sedan här igen. När han hade gått och sagt att Frankrike var ett skitland. Han sa ju det vi alla tänker egentligen, men det var bara att någon spelade in det. Nej, men Zlatan är en stor inspirationskälla för mig. För att han vågar leva just det liv han vill leva. Som till exempel när han snodde en straff av Kim Källström. 5-0 stod det på San Marino. Zlatan plockade straffen och media blev helt galna. Nej, Zlatan! Fy Zlatan! Rösta på aftonbladet.se, ska Zlatan vara kvar i landslaget. Hans egen iskalla kommentar. Kommer aldrig glömma den. Han sa, nej, Kim ville slå straffen och jag ville ta den också. Så ja, det blir jag som tog den. Absolut, absolut. Absolut, det blev jag. Gemensamt för alla de här tre, bajsungen, solaridoktorn och Zlatan, det är just att de lever det liv de vill leva. Precis som jag vill göra. Och jag har en dröm om en familj, fru, barn och ett stort fint hus på landet. Vi har en trädgård med äppelträd och bärbuskar där vi kan sitta hela familjen och äta frukost tillsammans och höra när fåglarna kvittrar. Det är mysiga grillkvällar, utlandssemestrar med Bamseklubben. Och jag avslutar dagarna med att läsa sagor för våra barn tills de somnar. Så vill jag att mitt liv ska bli. Jag ska bara våga lita på att det händer när jag minst anar. Tack så hemskt mycket. Otroligt mycket, vad fina ni är. Det har varit en otroligt härlig kväll. Hoppas vi ses igen. Tack!